Det vinner 3-0 mot AB där. Vad är hästen distrin sälja tunningar att vinna? Ja, han är öliga tunningar mycket här var han, men alltså det är atletester och vi får ut det och visa att vi vill vinna distner och här vinner vi klart alldeles. Är det nöjd vid disten? Ja, vi är väl nöjd vid disten. Jag har aldrig sett att disten och någon har satt av 5 minuter och skapar några chanser. 2-4 och 17 så skorar jag så på där. Vi är väl nöjda, ja. Var det bänkning för att täpa i det? Nej, alltså vi är inte bänkning för att täpa, det alltså vi där kanske vill mer bänk för att vinna alltså. Det är kanske det här är problemet med det och vi där ju först 2 distrikt 1-0 fram undan och till kicksa. Så det är för 1-0 17 så tar det nästa mål kommer ta. Då får man att serien är väl i hus. Du skorar själv ett mål. Det sa helt väldigt ut och kunde lusta sig. Hur kom det? Ja, Einar skjuter skott från Spurskon och vi ser högre på en annan. Ja, så det helt rätt. Nu har det finns ju äntligen tröst i en så kommer igång nu. Ja, det är vi. Nu spelar långt att fortsätta en med det streamen så här för att ett trimsteg. Tack för det.